Hej och varmt välkommen hit till Sverige Live här på Vision Sverige. Hörrni, ikväll så har jag med mig två underbara människor. Jag har med mig Linn Olsson och Nils Lidskog. Vi ska få höra från dem, från deras liv och vad Gud har gjort i deras liv. Och så mycket mer. För att vi ska få ha en kväll av verkligen befrielse som ska få gå ut här och ett starkt vittnesbörd för människor idag. Så att det ser jag verkligen fram emot. Varmt välkommen hit. Jag vill bara dela ett kort Guds ord här med dig. Gör det på en gång, för vi har så mycket att lyssna på från Linn och Nils. Så att jag hugger igång här på en gång. Jag vill bara läsa för dig från Matteus evangeliet kapitel 28. Och det här har du säkert hört. Det är Jesu missionsbefallning. Från Matteus 28, och vi tar från vers 16 och framåt. Det är lika bra att ta det. Då säger Jesus så här, eller så här står det. Att de 11 lärjungarna begav sig till ett berg i Galileen, dit Jesus hade befallt dem att gå. Och när lärjungarna såg honom så tillbad de honom, men andra tvivlade. Då trädde Jesus fram och talade till dem och sade, jag har fått all makt i himlen och på jorden. Gå därför ut och gör alla folk till lärjungar. Döp dem i Faderns och Sonens och den helige Andens namn. Och se, jag är med er alla dagar till tidens slut. Det är det sista som jag vill tala om egentligen. Missionsbefallningen, det är en befallning. Och det är för att Jesus älskar människor. Vi ska gå ut. Så länge vi är på jorden så går vi ut och berättar evangelium. Jag vill bara dela med dig kort här. Det är just sista befallningen. Det som man säger, löftet. Att han är med oss alla dagar till tidens slut. Och om jag delar kort bara från mitt liv så... när jag var tonåring så trodde jag på Gud, att han fanns. Att han fanns för mig förvisso, men att han var långt borta. Så att man räknade med Gud, att man kunde mer räkna på Gud. Att man skulle få bli frälst och komma in i evigheten, i himlen en dag. Men här på jorden så rullar det mesta på. Vi ber om bönesvar, men det egentligen rullar på typ som vanligt, i princip utan Gud. Jag tror på Gud, men här på jorden är jag i princip utan Gud. Men jag är kristen ändå. Ungefär så trodde jag. Jag hade inte riktigt mött det. Men Jesus ord, det är att jag är med er. Och det är inte bara på avstånd. Det är inte på 5 mils avstånd. Det är inte uppe i himlen att han bara tittar ner oss. Utan han är faktiskt på riktigt med oss. Alla dagar till tidens slut. Det är inte bara ibland, lite då och då. När det går dåligt eller när det går bra. Utan det är alla dagar. Ditt liv, alla dagar, det går upp och ner. Vi känner oss lite si och så. Sådär va. Men alla dagar är jag med oss. Och om man tar från mitt liv bara så fick jag verkligen uppleva hur Gud var med varje dag. Och jag förstod inte det först, men jag kom till ett kristet ungdomsläger när jag var 17. Där fick jag höra människor som hörde Guds röst. Jag fick se mirakler. Folk som blev helade och så mycket mer. Gud var så starkt närvarande. Mitt hjärta blev berört. Jag fick ett möte med Jesus under det här ungdomslägret. Och när jag hörde alla vittnesbörden, när jag hörde vad Gud gjorde idag, då trillade en pollett ner som jag liksom inte ens tänkt på. Det fanns inte i min tankevärld. Men jag bara förstod att det som jag läste om i Bibeln, den Gud som jag läste om verkade i Bibeln. Och jag trodde ju på det, att det hände för 2000 år sedan och mer. Att samma saker händer idag. Det är så otroligt mäktigt. Och därför min vän, jag bara hälsa dig det. Vi ska räkna med Gud, för att han är med oss. Jesus är med oss alla dagar till tidens slut. Och därför kan du och jag räkna med honom, att han är med oss. Och verkar, att han griper in i våran vardag, stort som smått. Varför det? För att han älskar oss, att han vill vara oss nära. Och han vill förvandla ditt och mitt liv. Amen. Jag vill bara skicka med det. Hörrni, vi ska dra igång den här kvällen med en lovsång nu. Och sen ska vi få höra på Linn Olsson, dela sitt vittnesbörd. Och vi ska tala om också en del andra saker. Så varmt välkommen hit. Yeah.
Be lifted high. Be lifted high. In my life. Be lifted high in our world. Be lifted high in our love. Be lifted high. Be lifted high in our life. Be lifted high in our world. Be lifted high in our love. Be lifted high, high above all names. Amen. Yes, och hörni, vi har Linn Olsson med oss här. Hej. Varmt välkommen hit. Så kul att ha dig här. Tack så mycket. Är det bra med dig? Ja, det är jättebra med mig. Härligt, härligt. Du har haft det ganska lugnt nu på sistone, men i november var du i Malmö. Ja. Vad hände där? Det var jättehäftigt. Vi var ju där, det var jag och Sebastian och några till ifrån Iktus. Och det var ju flera kyrkor där som hade anordnade möter. Och det var jättehäftigt var det, att få be tillsammans med både folk som har varit frälsta hela livet. Och det kom även killar i skyddsväst. Och, alltså vanliga killar liksom? Ja, och kriminella liksom. Nej, precis. Wow. Precis, ja. Så det var jättehäftigt. Häftigt alltså. Ja. Mäktigt. Ja. Ja, det var härligt. Det och februari är vi fullt ös för dig här nu. Mm. Vi väntar en hel del. Mm. Sen blir det ju tältmötena då. Just det. Med Sebastian och Carl Gustav Severin och Hans Weissbrott. Ja. Du är med på det också? Ja, jag ska vara med som evangelist där då i tälten. Härligt. Mm. Men du, en del har ju sett dig med Sebastian Staxet. Så du börjar bli lite känd får man säga. Du har varit med i en tidningar och en del program och sådär. Men jag ska säga, vem är om du säger du? Vem är du själv? Jag är ju... Jag kommer från en väldigt trasig uppväxt. Och har levt ett väldigt mörkt liv och... Jag har bara varit frälst i 1 år och 5 månader eller något sånt där. Så jag kommer ifrån mörkret och har precis fått lärt känna Jesus och vill liksom hjälpa andra. Det är fantastiskt. Gud är så god. Mm. Men du har ett väldigt starkt vittnesbörd. Det har också varit väldigt mycket tufft i ditt liv. Ja. Men där Gud verkligen har vänt på allting och för att man får komma ut i hans frihet. Och jag har hört det tidigare, det är så otroligt starkt. Mm. Men jag tänkte att vi skulle ta det igen om det. Ja. Och du ska få dela det. Mm. För jag vill jättegärna höra det igen. Absolut. Det är många som kanske har sett det men inte kanske hört det så jättemycket. Så att, och en del kanske inte har sett det alls. Så att vi tar och delar vad du har varit med om. Mm. Säga. Jag är ju, som du kanske hör, värmlänning. Du är från Värmland, ja. Riktigt. Ja, så jag har inte bott här i Stockholm länge alls. Men jag är ju född och uppvuxen där. Och jag har ju växt upp i misär. Liksom. Jag hade det bra också, för min mamma jobbade på SOS. Där var det ju jätteordning och reda och tryggt. Liksom. Och sen min pappa, han festade och drack jättemycket. Mm. Så när jag var hos honom så var det ju helt kaos och man fick se saker liksom som ett barn inte skulle behöva se och fulla människor. Och... Ja, men de var skilda då, dina föräldrar? Ja, det var de. Så bodde varannan vecka typ? Eller varannan helg eller något sånt hos pappa då. Och där var alkohol och... Ja, och fester och min pappa var ganska hård av sig och så här. Så det var en väldigt kontrast från att komma ifrån mamma då. Så jag började ju må väldigt dåligt tidigt i unga år liksom och kände mig inte älskad. Bara det här att föräldrar inte var tillsammans kan ju vara jättejobbigt och man verkligen
Och jag la väldigt mycket skuld på mig själv. Både att pappa drack och sen att de inte var tillsammans. För att jag visste att... Så du var skuld på dig? Ja, för jag visste att det var bra innan jag kom. Just det. Och så att jag trodde det var mitt fel. Så jag kände mig ju helt värdelös, gjorde jag. Mm. Och tyckte ju det var jättejobbigt att vara med om... Och få träffa en massa fulla människor som liten. Det var ju jätteobehagligt. Och det var inte bara lite fullt, de var ganska mycket. Ja, det var mycket fester och, och sådär. Så jag tänkte ju att... I början så hällde jag ut pappas alkohol och sådär. Men det funkar ju inte. Och en dag, när jag tror jag var 12 år då bestämde jag mig för att nej, men nu ska han få se hur det känns när någon man älskar dricker. Så jag tog hans alkohol och började dricka det själv då. Mm. För att jag tänkte att pappa skulle få uppleva att jag var full och sen kanske sluta dricka då. Men... Det var för att du började dricka, sen. Ja. Och det här var anledningen. Ja. För att hämnas, liksom, ja. För att få honom ut ur alkoholen så började du dricka själv. Mm. Men det gick inte så bra. Nej, nej, du gjorde inte det för att... Jag har ju hela mitt liv haft en tomhet inombords. Alltså, verkligen en tomhet. Och jag märkte att när jag drack så försvann det där ett litet tag. Jag märkte att wow, helt plötsligt så bryr inte jag mig. Just det. Om det som är jobbigt. Och, så jag sa ju aldrig ens att jag hade druckit. Och då började jag dricka i smyg när jag var hemma hos pappa istället. Och jag började... Märkte han någonting första gången? Så här, nej. Var det någon reaktion som... Nej, någon gång kom han... på mig tror jag när jag var en 13 så här, men det var alltså, jag var så duktig på att dölja också och jag drack ju på kvällar och jag fixade alkohol som jag sen hade hos mamma på kvällar och så här och och så jag lånade pappas moped ofta och så stod jag och sniffade bensin och så här, allt för att fly från det här hålet i bröstet som jag kände att jag hade. Så det började ganska tidigt med det här flyktbeteendet, att man inte orkar med och den här tomheten som man kände och värdelösheten. Mm. Den försvann ju för en liten stund då. Just det. Men du började dricka, skaffa bensin, självskadebeteenden? Ja, det började ju när jag var runt 15-16 tror jag. Jag märkte att det funkar ju inte att dricka. För att man fick ju ångest. Alltså man var ju tvungen att dricka hela tiden. Och just det. Jag drack verkligen jättemycket i den åldern. Runt 16 där. Då drack det liksom gick verkligen ut för ganska snabbt. Ja, alltså. Det gjorde det. Och man var ju tvungen att dricka mer och mer för att fylla den här tomheten. Mm. Och till slut så började jag skära mig själv. Och då märkte jag att när man hade ont så då kändes inte ångesten lika mycket. Just det. Och då fokuserar man istället på det och sen så hatar man. Jag är mig själv så mycket så att jag tyckte att jag var värd. Bestraffning också. Ja, precis. Så, ja, och då hade jag både det problemet och alkoholen då. Och... Så du skar dig för att dampa ångesten? För att liksom flytta fokus från ångesten när tanken bara snurrar? Ja, precis. Till smärtan för att liksom få ett avbrott från ångesten? Mm. Det är ju väldigt jobbigt. Mm. Verkligen. Och jag var ju väldigt duktig på att dölja allting också. Mm. Så det var ju inte riktigt någon som... Dina föräldrar, min mamma såg ingenting på det sättet. Nej, jag var väldigt duktig på... Och jag stängde ju ut mamma väldigt tidigt. Så här, jag låste in mig på rum och ingen... Alltså jag har varit jättearg om hon försökte hjälpa mig och så. Så att jag såg till liksom att hon inte ens vågade fråga mig någonting för att jag ställde till sånt liv. Liksom. Wow. Ja. Speciellt. Hur kändes det själv då när du var där liksom? I 16 år gammal. Ja, det var väldigt rörigt i huvudet för. Jag märkte ju att det gick ut för så tidigt för mig och de flesta i min klass verkar inte ha problem alls, inte såna problem i alla fall och så jag drog mig och hängde ju mycket med äldre människor och jag märkte ju att jag visste ju att det här kommer inte gå bra. Mm. Och jag trodde inte att jag skulle leva länge. Och så här alltså. Så det var väldigt mörkt och ganska hopplöst. Just det. Och sen är det 20. Då kommer droger in.
Ja, eller 18 var jag väl när jag testade amfetamin för första gången då. Och då hade jag ju då var jag ju alkoholist redan. Och det hade ju inte det hjälpte ju inte längre. Och sen så testade jag amfetamin och då märkte jag att återigen att det här tomrummet försvann helt ett litet tag. Så då var det ju bara amfetamin sen. Så det som drev dig, det var bara för att få bukt med all smärta och ångest? Det var det som drev dig? Enbart. Det var ju aldrig att jag tyckte det var roligt eller att det var häftigt eller sådär. Utan det var bara för att jag ville må bra liksom. Mm. Just det. Fanns någon tanke liksom, att du kunde hitta något annat som kunde hjälpa dig? Eller var det liksom att det här är ändå utvägen som du... Alltså jag kände ju att hela vuxenvärlden hade svikit mig. Det var så jag kände att det är ingen som förstår mig, ingen lyssnar. Alltså i skolan, jag passade inte in där. Jag fick gå i ett så här, det heter studierum eller något sånt där. Jag kunde inte ens vara i en stor klass. Jag hade bara 30 i slutbetyg. Godkänt matte, svenska. Alltså jag kände så här att jag passade inte in någonstans och alla hade svekat mig. Så jag kände att jag litar ju inte på någon vuxen heller. Så att jag vågade ju inte, eller jag tog ju aldrig kontakt med någon och tänkte jag får fixa det här själv då. Mm. Så för mig så var ju alla vuxna idioter. Mm. Och jag kände mig sviken av dem. Så att jag tänkte aldrig att det ens skulle gå lösare på något annat sätt. Just det. Och sen, så det blir inte bättre sen? Nej, efter det så blev ju allting mycket, mycket värre. Och jag började ju få psykoser och, för att jag var vaken så länge. Och jag höll ju på med det här i några år. Då, och sen när jag var 20 så var jag ju med om två jättetraumatiska saker på ett och samma år. Och i början på året så var jag med om en våldtäkt och... Mm. Och det var en av mina närmaste vänner som gjorde det, så att det var för mig, det var jättefruktansvärt att sitta i en rättegång mot honom och hela Arvika, alltså alla hatade mig för det här och de sa att jag ljög och sen fick jag ha en fängelse och då var det ännu värre, jag kunde nästan inte vara i min stad för att folk hatade mig. Ja, det var för det. Mm, det var fruktansvärt, för att de trodde att jag ljög då. Just det. Så, och sen några månader efter det så träffade jag en kille och då var det som tur så att han bodde i en annan stad då. Så att jag kände det var gött att kunna komma ifrån Arvika lite så då vi flyttade ihop. Jag hade precis flyttat in till honom och i en stad som ligger lite utanför. Men så vart vi ovänner en kväll på nyår, precis sista dagen på året där och han, då väljer han att gå upp och skjuta sig. När jag står utanför lägenheten och det var helt kaos och, och där och då så tappade jag allt typ. Efter det så, alltså psykiskt så bara följde ihop bara? Ja, allt verkligen. Så då började ju alla resor in och ut på psyk och till medicinering och så fick man bara ännu mer beroende. Och, just det. Så. Just det. Så jag tar en kort paus här, men jag kan inte dela det här. Vi ska få höra mer också vad Jesus gör sen, för sen kommer också Gud in i ditt liv efter ett tag. Men nu ska jag kolla på, jag vill bara visa dig en kort video här med Jonathan. Så kolla på den här och sen är vi alldeles strax tillbaka här med Linn. Jesus har kallat dig och mig till så stora saker. Det finns en kallelse på våra liv. Det finns en plan för våra liv som våra talanger, gåvor och personlighet inte kan ta oss till. Men som Gud kan ta oss till genom hans smörjelse och genom hans välsignelse. Och jag skulle vilja läsa ett bibelord från Romarbrevet i kapitel 4. Så kommer vi läsa vers 17 till vers 21. Så står det lite om Abraham. Så står det skrivet. Till fader för många folk har jag satt dig. Och det är han inför Gud som han trodde på. Honom som gör de döda levande och kallar på det som inte är som om det vore till. Där allt hopp var ute trodde och hoppades han att han skulle bli fader till många folk som det var sagt. Så talrika ska dina efterkommande bli. Han sviktade inte i tron då han tänkte på att hans egen kropp saknade livskraft. Han var omkring 100 år. Och att Saras moderliv var dött.
Han tvivlade inte i otro på Guds löfte, utan blev istället starkare i tron och gav Gud äran. Han var övertygad om att vad Gud hade lovat, det var han också mäktig att hålla. Så här var det. Abraham, han var väldigt gammal. Han hade ingen son, han hade inget barn, han hade ingen som han kunde ge sitt arv vidare till. Och det var jätteviktigt på den tiden att du hade en arvinge att ge ditt liv och det du ägde vidare till och förföra ditt namn vidare. Men Abraham fick ett löfte från Gud och Gud sa så här att du ska inte heta Abraham längre utan nu ska du heta Abraham. Och Abraham betyder fader till många folk. Så Gud kommer till Abraham som inte har ett enda barn och han säger så här, ditt nya namn är fader till många folk. Även om Abraham då inte hade ett barn, så när han gick runt till människor och presenterade sig så sa han så här, tjena, jag heter Abraham. Alltså det han sa varje gång han träffade någon var så här, hej, jag är fader till många folk. Men problemet var att han har ju inte ett enda barn. Men som det står att Abraham lät inte sin omständighet, faktumet att han inte hade något barn, han lät inte det definiera honom, utan han trodde på Gud. Han lät faktiskt Guds löfte ge honom ännu mer tro. Han lät inte besvikelse över Guds löften och hans omständighet trycka ner hans tro, utan han lät Guds löfte lyfta hans tro. Och han fortsatte säga, jag är Abraham, jag är fader till många folk, och han litade på Gud. Och genom att han inte gav upp så ledde det till att han till slut fick sin son och löftet blev uppfyllt. Och jag vill bara uppmuntra dig att Gud, han kallar på saker som kanske inte ser ut att finnas i oss. Han kanske säger att du och jag är modiga. Han kanske säger att du och jag är heliga, rättfärdiga. Vi är smorda gudsmän och gudskvinnor. Och vi kanske tittar på våra liv och säger att, men vart är bevisen för det? Men du och jag kan ställa lite på vad Gud säger om oss. Och låta det löftet få ge oss tro. Så att vi på något sätt kan få bara låta Guds verk få ske genom oss genom att vi litar på honom. Så jag vill bara uppmuntra dig idag att Gud har kallat dig och mig till saker som vi kanske inte tror är möjliga, som våra omständigheter säger emot. Men Gud har lovat att göra stora saker genom dig och mig, så lita på honom. Yes, jag sitter här med Linn Olsson som delar ett otroligt starkt och gripande vittnesbörd och livsberättelse. Hon har växt upp i en familj som varit trasig, hennes pappa drack mycket alkohol, mycket fest, och hur hon själv kom in i alkoholmissbruk och till slut drogmissbruk, började skära sig själv för att hon har fått bort med all ångest. Och precis innan vi slutar här så berättar hon hur hon, när hon är 20 år gammal, dels är med om en fruktansvärd våldtäkt och sen hennes pojkvän skjuter ihjäl sig på nyårsafton. Otroligt gripande. Ja, alltså. Verkligen. Det har varit jättetufft, verkligen. Mm. Verkligen. Men det här är pausen bara, som du sa, att det känns att du inte talar om dig själv nästan. För att... Ja, precis. Jag har ju verkligen blivit helad. Mm. Så jag känner ändå en distans till när jag pratar om det. Förr hade jag ju inte kunnat börja prata om det här ens, för jag hade fått panikångest och... Men det känns som att jag pratar om någon annans liv. Mm. Och det är bara Jesus. Och det är verkligen bara Jesus. Det är så fantastiskt. Men om vi vänder det, för det är så starkt att få, för att det finns så många som sitter fast i det som sitter fast i. Mm. Det finns ändå en styrka att dela liksom, det för att få känna igen sig. Mm. Och jag vet att det vart inte bättre. Det är bättre nu såklart, nu är det fantastiskt. Men, men det slutar ju inte efter det här när vi var 20. Nej, precis. Nej, det blev ju bara värre och värre. Mm. Vill du berätta vad som hände? Ja, alltså de började ju skriva ut väldigt tunga mediciner till mig. För att, och ingen visste ju vad de skulle göra med mig för att jag mådde ju så dåligt. Mm. Och det var ju narkotikaklassade mediciner och när jag tog dem så... märkte jag ju att tog jag tillräckligt många så brydde jag mig inte ens om att min pojkvän hade dött, typ. Just det. Så återigen så fylldes det här tomrummet. Och... tomrummet som alltid är centrum. Ja, det är verkligen det. Och att tomrummet blev ju bara större och större och större efter alla år. Mm. Och jag behövde bara fylla det med mer och mer grejer. Så... Kände du så själv när du satt i det här att hej, jag har ett tomrum här. Kunde du sätta ord på dig själv? Ja, jag sa ju ofta att jag kände mig tom. Liksom. Sa det? Ja, just en tomhet. Ja. Jag kunde sitta och bara känna att jag var tom. Ja. Och det blev som sagt inte bättre när man skriver ut
narkotikaklassade mediciner till någon som är missbrukare. Så då var jag ju bara beroende av det. Och sen, det var ju inte så att jag bytte ut beroende, utan jag la ju bara till. Så att jag var ju alkoholist, tog amfetamin och lugnalt. Alltså jag la ju bara på ett nytt beroende hela tiden. Just det. Och här dyker också heroin upp och sådana saker. Det blev bostadslös till slut. Det sista året så var det ju, så injicerade jag ju heroin och hade inget hem. Och förlorade ju all kontakt med alla som någonsin hade brytt sig och kände mig ju ensammast i hela världen. Och, ja. Just det. Men då åker du in på avgiftning, va? Eller hur? Jag hamnade på en avgiftning till slut och... För jag gjorde så att... Man får fånga upp det på något sätt. Ja, precis. Och jag hade ju varit på jättemånga avgiftningar innan. Och några... Alltså jag hade ju fått beviljat behandlingshem också, men inget som... Jag fick några veckor här, några veckor där. Det var aldrig någonting som funkade. Just det. Och nu hade jag hade bytt kommun igen på slut och de var villiga att hjälpa mig faktiskt. Så jag fick en avgiftning och... där... Det är ju väldigt på de här avgiftningarna. Du får ju inte ha telefon, du får inte ha dator, ingenting. Du är helt inlåst liksom. Och, så då började jag läsa böcker. För det var det enda som man kunde göra då. Böcker fanns det? Ja, böcker. Nej, det fanns inte ens bra böcker, utan jag fick låna en bok av någon kompis som skickade den till mig eller sånt, tror jag. Så, och då var det en bok som Sebastian Staxet hade skrivit då. Just det. Och tänkte jag att men den kan jag läsa. Fastnade i den för att jag kände igen mig så mycket av det han skrev då. Just det. Och i slutet på den boken så står det att han har hittat Gud. Och jag visste att jag hade läst om honom, att han var nykter nu då. Så, och sen boken var ju slut och jag tänkte, men hur... Vad hände sen? Ja, och jag har alltid bett till Gud sedan jag var liten. Du har gjort det ändå? Ja. Och under den här perioden sedan du har haft någon form av... Du har bett liksom? Ja, det är aldrig någon som har sagt till mig att man ska be. Det är ingen i närheten som... Jag har fått reda på i efterhand då, att både mamma och morfar också har bett ända sedan de var små varje kväll. Wow. Och vi har inte visst om att vi har legat och bett. Är det sant? Ja, så det är lite häftigt. Det är inte bara lite häftigt, det är jättehäftigt. Ja, så jag trodde ju att jag hade Gud. Så att jag förstod ju inte det där. Och det var ju ingen till mig som hade berättat om frälsning och Jesus. Så jag kopplade inte. Så jag började ju be att Gud, kan du visa mig, alltså, visa hur jag ska göra. Just det. Ja. Och så tänkte jag också att jag måste ta kontakt med den här Sebastian. Och fråga, vad är det du har gjort? Hur blir man fri liksom? Men så jag blev utskriven, tog ett återfall och en överdos och nästan dog. Och då sa SOS till mig att nu får du välja liksom. Antingen så får du ett LVM eller så tar du en behandling. Vad är LVM för någonting för de som inte... Det är ju lagen om vård av missbrukare. Just det. Det är ju när... Då hamnar du på ett SIS-hem, en institution där det är i princip bara förvaring och det... Jag ville verkligen inte hamna där, för jag hade haft så många vänner som har suttit där och som säger att det finns mer droger där än på utsidan. Och just det. Det är ju tvångsvård också, så det är ju folk som inte vill bli nyktra. Som åker in det på sista. Så det är ju bara folk som inte är motiverade som är inlåsta liksom. Så jag sa behandlingshem, för jag visste att det var friare. Men jag trodde ju inte att jag skulle kunna bli fri. Nej. Utan det var mer att det är mer chill att vara där. I alla fall. När du gick på avgiftning och sådana saker tidigare, ville du bli fri från avgiftning eller var det på att du följde med vad folk sa åt dig? Liksom? Det fanns en sån vilja att jag kanske borde bli av med drogerna? Ja, jag ville ju det, men jag trodde inte att det skulle gå. Jag hade ju börjat fått lite hopp om att Gud är där, för att jag förstod att det måste nog vara han i så fall. För man hade ju hört om hopplösa fall innan. Just det. Och visste att det, så att jag ville ju bli fri, det var det enda jag ville. Men jag också bli fri från... ångesten. Ja, det var ju det som var så jobbigt, att ingen kunde ju riktigt... psyk kunde inte hjälpa mig för att jag var missbrukare, så de ville inte ta hela ansvaret. Och vanliga behandlingshem hade svårt för att jag var ju psykiskt sjuk. Så att de visste inte vad de skulle göra, men nu skulle jag äntligen få komma på ett hem som behandlar både missbruk och psykisk ohälsa. Då. Och det kommer till Småland? Ja, till Sävsjö. Sävsjö. Ja. Och här händer det
massor av saker. Ja, det gör det. Verkligen. Vi tar en kort paus bara då. Mm. Så ska vi göra en cliffhanger här. Så hörni, ska höra på en lovsång. Skruva upp volymen och lyssna på den. Och här har vi en cliffhanger. För här i Småland vet jag att det här händer väldigt häftiga saker i Lins liv. Så missa inte detta. Lyssna på den här lovsången nu och sen är vi snart tillbaka. Amen. Och hör du, ta till dig också det budskapet att fienden är besegrad. Det skedde på korset och korsets kraft. Jesu blod som rann för dig och mig, det gäller idag och det är verksamt, min vän. Det är verksamt idag, så förlora inte hoppet på det utan ta emot det. För att Gud har så mycket han både vill och kan göra i ditt liv. Det finns mycket som vi vill göra som inte vi kan göra, men för Gud är ingenting omöjligt. Vi ska också få höra nu vad som händer här. Vi har hört Linn, du har haft ett jättetufft liv. Mycket missbruk. Du har haft extrem ångest, skärt dig själv och hänt massa fruktansvärda saker i ditt liv. Mm. Och nu när vi bröt här precis så hade du nästan tagit livet av dig. Jag liksom tagit en överdos som höll på att ta livet av dig i alla fall. Mm. Då får du ett val att antingen åka in på LVM, SIS-hem. Mm. Där man bara förvarar folk som inte vill bli fria, men den lagen om vård av missbrukare så att man kan låsa in folk. Mm. Eller att åka till ett behandlingshem. Och då kommer du till 57:e, 51:e behandlingshemmet. Mm. Ja, precis. I Småland. Ja. Men här händer någonting som egentligen inte beror på behandlingshemmet. Nej, precis. Men någonting annat som händer. Mm. Ja, det fortsätter ju några månader som vanligt. Alltså att du bor där ett tag liksom? Ja, jag bor där några månader och missbrukar ju fortfarande fast i smyg och så här. Och som vanligt som det har varit på behandlingshemmen liksom. Och kände att det här... Det var rutinerna liksom? Ja, och man kände sig ju så värdelös som inte kan sluta liksom. Kände du misslyckad också att du är på behandlingshemmen och inte kan sluta? Ja, verkligen. Mm. Och hoppet, man förlorar ju bara hoppet mer och mer. Mm. Men efter några månader så... Jag tror vi är och handlar när jag ser en affisch. Mm. Om att det ska vara en festival i Sävsjö då. Just det. Och Sävsjö är ju ganska litet, så jag tyckte ju det var häftigt att det skulle vara en stor festival. Och det var faktiskt ganska stora kändisar som skulle komma och så. Och då ser jag på den här affischen att Sebastian... Stadsets ansikte med av att han skulle komma. Som du har läst en bok om också. Det känns ja, ganska tidigare. Och sen också att han har blivit frälst. Men vet ingenting, för boken slutar där i princip. Precis. Och jag hade ju tänkt på behandlingshem att jag skulle ta kontakt med honom. Då, men då gick jag ut och tog det här återfallet. Och, så tänkte jag att han svarar säkert inte. För det är säkert jättemånga som skriver till honom. Så jag hade ju glömt bort det där någonstans. Och det här var ju bara några månader efter jag hade läst boken som jag ser det här. Och, så jag såg ju det som ett tecken. Just det. Tänkte att om han kommer till den här festivalen så kanske han berättar om hur man nu hittar Gud och blir frälst då. Så jag frågade på mitt behandlingshem om jag kunde få permission så att jag kunde få gå och kolla på det här då. Och det fick jag, men det var väldigt dyr biljett. Men jag hade inte de pengarna till en biljett i alla fall. Så jag cyklade ner till festivalområdet och frågade om jag fick vara med och jobba med att sätta upp alla tält och sånt här. Mm. Och om jag kunde få en biljett för det då. Och det skulle jag få. Så jag jobbade där i, jag tror det var en hel vecka innan och byggde. Jag fick hjälp till att bygga och göra i ordning loger då. Som kändisar som skulle vara i. Sen när dagen kommer, jag skulle även jobba på under själva festivalen och steka hamburgare och så då. Just det. Men när jag kom dit så sa de att det var någon personalbrist, jag vet inte vad som hade hänt. Men så de behövde någon som jobbade backstage i logerna. Och eftersom jag hade varit med och gjort i ordning dem då, så hoppade jag in där. Mm. Och tyckte att det var jättehäftigt att få vara där ändå då, men jag missar ju Sebastians konsert. Ja, jag missar ju där då, så att jag kände att men det var kanske inte meningen ändå då. Nej. Att jag skulle träffa honom och
timmarna gick och så, men så kommer han bakom tältet och ska, han ska åka hem tror jag. Han hoppar in och ska sätta sig i någon bil och så säger han till mig bara, ja ah, hej, hur är det? Och så har jag varit så ställd, för där stod ju han och jag hade ju så mycket jag ville fråga. Ja. Så jag bara gick därifrån. Alltså jag sa bara att ja, men jag är lite stressad och så här. Så gick jag. Så tänkte jag, vad hände? Varför gjorde jag så där? Jag kände mig så dum och tänkte att ja, men, är meningen så kommer jag få reda på det. Och det kanske inte var meningen då. Och så här. Mm. Så, och sen 3 på natten så var vi och städade ur logerna och så här. Och då hittar jag en tidning, jag trampar på en tidning så där som det står hopp på. Mm. Och så var Sebastians ansikte på där då. Sebastian igen. Ja, igen. Och så kände jag, just att det stod hopp också. Mm. Då kände jag inom mig så här att den här tidningen måste du ta med dig. Så jag tog med den och la den i körjen på cykeln. Och så cyklade jag hem till mitt behandlingshem. Mm. Och läste ju i den där tidningen och då där stod det ju hur han blev frälst. Och jag förstod att man måste ha en pastor. En pastor ska du ha? Ja. Okej. Okay. Så jag lägger mig och googlar, så skrev jag så här, pastor Sävsjö. Mm. Så fick en mail till någon P.O. Svensson. Så skrev jag typ, hej, jag kom inte, det var verkligen så här desperat att jag har tappat allt hopp, jag orkar inte mer, jag vill ge mitt liv till Gud, hur gör man? Mm. Kort och gott typ. Så mailade han tillbaka mig, till mig, några, jag vet inte om det var någon dag efter eller så. Och jag reagerade på att han skrev en smilegubbe i mail och jag tyckte det var så häftigt. Jag tänkte vilken cool pastor, för att jag hade ju inte träffat, jag hade ingen aning hur kristen var. En annan bild av pastorer. Ja, precis. Och jag trodde det var bara äldre, gamla som gick i kyrka. Jag förstod inte riktigt, så jag tyckte det var så häftigt att han skickade en smilegubbe. Och då fixade han så att jag skulle få träffa en kvinna i församlingen då, som jag skulle få träffa på ett fik. Och det var ju jättenervöst. Och det var verkligen en krock. När, alltså, jag satt där med min luva på huvudet och jag mådde jättedåligt och mötte henne. Hon var så varm och så hon liksom sa att men Gud kan förlåta dig och Jesus älskar dig. Hon läste något i Bibeln och jag förstod ingenting. Och hon bjöd mig till kyrkan då. Mm. Men jag satt på kaféet och kollade ner nästan i... Jag kände så att jag inte ens var värd att sitta bredvid henne. Så du kände så alltså? Ja, det kändes verkligen så. Och jag kunde inte... Varför det? Jag vet inte, för att... Men det var ju aldrig någon som hade förklarat för mig hur Jesus var. Och jag såg liksom att det här är en snäll människa, en fin människa. Och här sitter... jag tänkte, du ska bara veta vad jag har gjort. Hur kan du säga att jag är förlåten? Jag kände som skam och skuld. Just det. Och... jag visste inte vem Jesus var då, så att jag förstod inte. Mm. Så jag vågade aldrig komma på någon gudstjänst. För jag kände att jag... Du kom aldrig till gudstjänsten så? Nej, jag kände att där kan inte jag höra hemma. Om det var så jobbigt att träffa henne och jag kände sån skam, så nej, jag kände mig inte välkommen i kyrkan ändå. Fast då var så snäll och... Så jag dök aldrig upp. Just det. Men jag gick ju och tänkte på det varje... Liksom, jag tror det gick någon vecka eller två, så jag gick och tänkte på... det, men jag dök aldrig upp. Och sen en kväll så låg jag hemma i sängen på behandlingshem och så kände jag bara att nu orkar inte jag mer. För att jag kan inte bli ny. Nu har jag testat, jag har träffat någon ifrån kyrkan, det känns inte bra. Jag har försökt med allt, så att nu... Det gick inte. Nej, och jag kände så här, nu jag måste ta liv av mig. Mm. För det första så kände jag, jag orkar inte leva själv. Och så tänkte jag att jag har ju gjort alla människor som jag, alltså, besvikna. Så jag trodde ju att jag skulle göra folk en tjänst om jag dog. Att de kanske skulle vara lite ledsna först, men sen skulle ju de slippa det här. För att jag hade ju bara ställt till problem. Liksom. Mm. Så jag trodde ju verkligen att nu ska det bli bra för allihop. Mm. Och då kände jag en frid. Och det är ju så, jag har verkligen förstått att det verkligen är Satan nu när man tänker efter att... Jag hade aldrig känt frid, men varför känner jag en frid när jag ska ta mitt liv? Wow. Ja, det förstår jag ju efterhand. Och jag kände så här äntligen, för att den här ångesten, alltså man var ju trött.
Jag var ju så trött och slut, så jag kände så här, äntligen så ska man bara säga försvinna. Just det. Och jag med allting. Ja, så att jag kände en frid inombords typ och jag visste ju att tågen där gick jättefort förbi Sävsjö för att de stannade inte ens. Och jag hade stått och kollat på dem där så många gånger. Och kollat på dem? Ja, många. En tanke. Ja, och tänkt liksom att det, man vet att man dör om man ställer sig där. Just det. Så jag tänkte, ja men jag går och ställer mig där och jag tänkte att jag ska försöka få tag på droger efter vägen. Just det. Och ta ett återfall och sen bara ställa mig där. Så jag tar och bryter kort där. Mm. Men... kör en hemlig cliffhanger igen. Jag vill bara visa dig en kort video här med Isak Enlund. Men häng kvar också här för att det slutar inte. Det ser ni uppenbarligen. Det här slutar inte. Men vad är det som händer? Ni ska få höra alldeles strax. Johannes Evangelium 17:3 säger att det här är evigt liv. Att ni kan känna honom, Gud Fadern och Jesus Kristus som han har sänt till världen. Och jag märkte själv i mitt liv att det var många gånger som jag inte kände Gud. Egentligen tog det många, många, många år innan jag kom till den uppfattningen att jag kände inte honom. Jag visste inte vem han var. Jag trodde att jag gjorde det eftersom jag gick till kyrkan. Sen till slut så började jag uppleva att han talade till mig och att han talade till mitt hjärta och sa saker till mitt hjärta som till exempel: hej, vet du vem jag är? Vet du hur god jag är? Eller tror du bara att jag är sån här och sån här? Vet du vem jag är på grund av vad andra människor har sagt om mig? Vet du vem jag är på grund av vad Bibeln har sagt om mig, vilket är bra, men vet du själv vem jag är? Och vet du hur min röst låter? Vet du hur min närvaro känns? Ni vet, om du har någon som du bor tillsammans med, kanske en nära vän eller en familjemedlem, och den talar från ett rum bredvid, så vet du att det är, säg, din morsa eller din syrra, eftersom du har varit tillsammans med dem. Du har spenderat tid med de här människorna. På samma sätt så kan du veta om Guds närvaro, om det är Gud som talar till dig, om det är Jesus Kristus som knackar på ditt hjärtas dörr. Så på samma sätt kan du veta det eftersom du har varit tillsammans med honom, du har spenderat tid med honom. Och det ser ut så här. Du går in i ditt egna rum eller du hittar en plats i ditt liv, kanske det är när du står i duschen, kanske det är när du kör i bilen, där du bara connectar med honom. Det här kan du göra var som helst, när som helst, oavsett om det finns människor omkring, oavsett om du har barnen runt omkring dig eller... alltså, du kan göra det när som helst. Egentligen så var det därför Jesus Kristus kom hit. För att han skulle kunna bryta alla murar som fanns mellan dig och Gud. Så att du skulle kunna ha en öppen relation tillsammans med honom. Det är hela orsaken varför vi kallas för kristna. Ändå så är de flesta kristna har de totalt glömt bort varför de är här. För att kunna känna honom. Det är därifrån all frukt kommer i ditt liv. Det är därifrån all glädje och kärlek kommer. Från att du vet honom, att du känner honom. När du ser på Kristus så blir du som honom. Men du kan aldrig bli som honom om du inte ser på honom. Om du inte spenderar tid med honom. Så gå in i ditt rum, stäng dörren, gå ner på dina knän och säg: Jesus, jag vet att du är där, men jag känner inte dig. Jag vill lära känna dig. Och starta en relation med den helige ande varenda dag. Det är mitt budskap till dig idag. Var välsignad. Amen. Så starkt budskap. Och här sitter jag, som du kanske vet om du kommit in helt nytt som tittare, så sitter jag med Lena Olsson och fått höra hur hennes liv liksom bara gått sönder mer och mer. Och hon kommit på liksom massor av behandlingshem, har drogproblem, alkoholproblem och bara ett stort mörkt tomrum i sitt inre. Och nu har jag kommit till kyrkan. Mm. Och då har misslyckats till kyrkan också för den delen. Mm. Känner du? Ja. Du vågar inte gå dit. Känner bara skam för att du känner att du är så annorlunda och de är så rena. Mm. Ungefär, är det så du känner? Ja, exakt så kände jag. Och så har du sett tågen i Sävsjö som inte stannar. Utan bokar förbi i 250 knyck. Mm. Och tänker att här kan det gå fort. Mm. Och bli av med ångesten. Mm. Och då så tänker jag att nu är det dags. Ja.
Och så bara kände du nästan en lättnad. Ja, precis. Det är som du sa, det är djävulens lögner. Ja. Han har bara gett dig massa ångest, mörker och tomrum. Mm. För att du ska känna att du vill bli av med och ta livet av dig. Mm. Precis. Ja. Så du går till tåget? Ja, jag går mot tåget är i alla fall. Är det någon kväll här nu eller på dagen eller på morgonen? Nej, vad händer här liksom? Det är lördag kväll. Lördag kväll. Ja. Så jag säger till... Gråter du eller är du glad? Eller hur känner du när du går dit? Vad är det som händer? Jag kände mig bara lättad och typ så här målinriktad. Och när man säger typ så här, jag bara gick automatiskt typ. Jag vet inte hur jag ska förklara det riktigt, ja. Men... jag bara gick i alla fall och jag kommer inte riktigt ihåg vad jag tänkte. Och kände riktigt mer än att jag kände bara att... Var det ett svårt beslut för dig? Nej, det var som typ... Det bara knäppte till och så bara... Jag vet inte hur jag ska förklara riktigt. Men jag bara bestämde mig liksom och kände att nu ska ingen få förstöra det här. Mm. Och jag kände ju också som att Gud hade svikit mig för att jag tänkte nu har jag ju försökt. Prövat. Ja. Kom i kontakt med kyrkan och... Ja, och jag kände att om inte Gud ens kan hjälpa mig, då kan ju ingen hjälpa mig. Och de sa alltså att Gud älskar dig, han förlåter dig ja. Och var jättesnälla mot dig. Ja, de var verkligen det. Så. Ja. Men jag tänkte att för er kanske han kan förlåta. Jag tänkte att den här kvinnan, hon kanske... Vad är det värsta hon kan ha gjort i sitt liv? Det kanske han kunde förlåta. Det hon hade gjort. Jag förstod inte hur hemsk du var. Nej, så kände jag. Hon vet inte. Jag vågar ju inte ens säga vad jag hade gjort. Och så här. Men jag tänkte att... Ja, jag kände bara... Jag förstod ju inte vilken Gud vi har. Jag förstod ju inte att vilken nåd... Alltså att ingen ens är värd hans kärlek egentligen. Mm. Och... Ja. Så jag trodde att... Att Gud inte ville ha mig, liksom. Mm. Och, ja. Och då går det med bestämd ja. Blick. Ja, tills jag kommer ungefär 50-100 meter ifrån tågstationen, där man ser tågstationen därifrån till och med, så ser jag att det har samlats massa människor. Och det var EPA-traktorer och massa ungdomar. Och det är inte vanligt alls på kvällen i Sävsjö att det är folk ute, så... Och det var vid kulturhuset det här och jag var tvungen att gå förbi kulturhuset för att ta mig till tågstation. Så, och då ser jag en affisch på Sebastian Staxet. Igen. Och att han är tillbaka. Så det här, jag tror det bara var ett par veckor efter att han var där sist. Just det. Två veckor eller något sånt här kanske. Jag vet inte riktigt, men i alla fall. Så jag tänkte, vad är det här? Mm. Och precis... bredvid tågstation. Mm. Så jag fattade ju att det var någonting. Jag tänkte, det här måste vara Gud. Alltså, nu, det är nog lurt med det här. Just det. Så jag går in där och jättemycket folk och många verkar redan känna varann. Och, så jag gick in och satte mig bland allihop. Det var jättemycket folk verkligen. Okay. Wow. Och då vet jag att jag kände mig hemma. Och det har ju jag aldrig gjort någonstans, inte i mitt eget hem heller. Jag har aldrig känt det där. Och jag tänkte, varför där? Ja, ibland publiken liksom. Och jag förstod inte varför det. Och jag tänkte, varför känns det så? Och jag bad till Gud att om du verkligen finns nu så måste du visa dig för att jag har gett upp. Liksom. Det här, så jag ställde krav på Gud nästan, att nu får du en chans till att visa dig verkligen. Och, ja, så jag knäppte mina händer och bad där och så kommer det upp någon på scen och berättar att det är alla kyrkor i Sävsjö eller något sånt här som har fixat det. Så jag förstår ju att jag sitter ju bland jättemånga kristna och jag ser dem satt och bad och så här runt om överallt. Och då tänkte jag så här, kanske därför som man känner sig hemma liksom. Och sen kommer Sebastian upp och jag hade ju sån panikångest vid den här. Alltså jag hade ju sån social fobi, hade jag haft sedan unga år. Så... Social fobi. Ja, så att sitta där var ju jättesvårt för mig. Jag kunde inte sitta vid ett matbord ens. Känner du dig hemma men känner att det är tufft på något sätt? Ja, det var läskigt att kolla på. Jag satt väldigt långt fram, så jag vågade ju inte... För att då, om jag satt långt fram, då tänkte jag inte så mycket på alla andra. Men det var, om jag kollade bak så var jag så här yr och kände att... Men samtidigt kände jag mig lugn också. Det var en jättespeciell känsla. Jag förstod inte riktigt varför jag kände så. Sen kom Sebastian upp
och berättade om sitt liv. Och jag hade ju, eftersom jag hade läst hans förra bok så visste jag att han var ju verkligen ingen ängel innan. Mm. Och jag hade ju identifierat mig med honom också innan. Så att för mig var det, när han sen står och säger att han är förlåten och jag tänkte okej, men om han är det. För jag såg också att han ljuger inte. Jag såg på människan att han, okej, jag förstår inte riktigt allt med Jesus och så här, men jag ser att det funkar och jag ser att du är förlåten liksom. Och då förstod jag att, då förstod jag att jag kan bli förlåten. Mm. Just det. Och då förändrades ju väldigt mycket när man verkligen insåg det. Du förstod att du kunde bli förlåten? Ja. Så fantastiskt. Ja, det var häftigt att inse det liksom. Och sen frågade han ju om det är någon som vill ta emot Jesus. Mm. Och vi som ville det skulle gå längst fram vid scenen. Och vi skulle sträcka våra händer. Så här, jag vet, min hand skakade så här för att jag såg alla bakom. Och sen skulle vi få förbön. Och allihop gick ju till Sebastian nästan. Och jag tyckte inte om folk, så jag tänkte så här, jag går någon annanstans och ber någon be för mig. Ja. Så jag tog först bästa man jag såg och så här, berättade. Jag hade tydligen presenterat mig som hej jag heter Linn och jag är heroinist, hade jag sagt. Och bara det är ju så tragiskt. Mm. Att jag såg ju mig själv. Det var din titel. Ja, det var så. Jag kommer inte ihåg det, men han berättade efteråt då. Och han bara, jag heter P.O. Svensson och jag är pastor. Och då insåg jag att jag har gått fram till den som jag hade skickat mejl till då. Från början där. Ja, så. Han med smiling. Ja, han med smiling. Och jag berättade att jag var frälst och han gick och hämtade Sebastian sen så bad de för mig. Och så fick jag en bibel och så gick jag väldigt chockad ut därifrån. Och vart bjuden på ett möte som skulle vara dagen efter sen då. Och det var ju en gudstjänst, så då skulle jag få gå på min första gudstjänst då. Med Sebastian och dem. Så jag gick hem där på kvällen till behandlingshem och märkte att jag inte var mörkrädd. Det var det första som jag märkte hade förändrats då. Mm. Jag var ju just när jag bad bönen förstod jag inte så mycket vad som hände. Och jag kände mest skräck då med tanke på alla bakom mig. Och jag vet att Sebastian bara, han sa det. Känner du vilken glädje, sa han till P.O. Och jag bara kände såhär, nej. Det håller jag inte med om, jag var så rädd. Ah. Men jag märkte när jag gick ut därifrån att någonting hade hänt. Just det. Så det var det första jag märkte, att jag inte var rädd liksom. Och inte heller mörkrädd, märker du? Nej, nej. Det går ut. Och det har jag ju varit hela mitt liv, så långt jag kan minnas. Och jag ringde till min mamma och berättade, jag träffade Sebastian Staxet igen och nu är jag frälst. Och jag är inte mörkrädd. Hon förstod ju ingenting. Och inte de på behandlingshemma heller. Just det. När man har gått ut på en promenad och mött Jesus liksom. Wow, han sätts bara i vägen för dig. Jag ska ta livet av det. Han ställde sig rätt i vägen för dig. Ja, och just det att han vet, han förstod att jag skulle inte lyssna på någon. Jag måste höra någon. Jag var ju så seg, alltså, så jag förstod ju inte någon annan sa något. Så att han ändå ställer Sebastian där. Igen. Ja, tills att nu lyssnar du liksom. Mm. Så det var så stort. Fantastiskt. Mm. Och idag är du fri. Mm. Du har inte haft något problem med alkohol. Nej. Ingenting med drogerna. Ingenting med att du liksom har skadat dig själv. Och ingenting med ångesten, mörkret, fobierna. Nej, alltså från den dagen så jag slutade röka och jag slutade snusa. Jag både rökte och snusade. Jag gjorde verkligen allt. Jag tog aldrig mer någon narkotika. Jag tog ingen narkotikaklassad medicin mer heller. Jag slutade verkligen med allt och den här hemska ångesten och det här tomrummet först och främst. Tomrummet. Det berättade P.O. också efteråt att jag hade sagt dagen efter. Ja. Så hade de ju pratat med mig och då hade jag sagt det, att jag har alltid haft ett sånt tomrum i mig och nu kan jag inte ens hitta det. Hade jag sagt att jag hittar inte ens det nu. Wow. Så det försvann liksom och då när det tomrummet försvann, då försvann ju, jag trodde ju att jag hade problem med droger mest och lite ångest. Men alltså, när det här tomrummet fylldes, då var jag en helt ny människa verkligen. Och, wow. Och
Det var bara en bonus typ att man slutade missbruka. Det var, man fick så mycket. Mm. Wow. Tack så. Jesus. Ja, tack Jesus. Så fantastiskt. Om det finns någon som tittar just nu som känner att de har samma problem eller liknande problem med tomrum eller liksom missbruk. Mm. Vad säger du till de personerna i så fall? Ska jag kolla in där? Det får du jättegärna göra. Ja, om du sitter där som lyssnar och som inte mår bra, som kanske som jag känner att du har ett tomrum inombords, du kanske har ångest, missbruk. Det finns så mycket saker som man kan gå och bära på. Som det finns en Gud som älskar dig precis som du är. Precis som du är, och du är värdefull och du är älskad. Det finns en plan med ditt liv. Och jag vill bara att du ska veta det. Att Gud kan inte bara, det är inte bara mig han har räddat, det är så många andra. Och han har en plan för ditt liv. Han har det för varenda människa som finns där ute. Det spelar ingen roll vart du har varit. Det spelar ingen roll ens vart du är just nu. Gud vill möta dig. Han kan förlåta allt som du bär på. All skuld, all skam. Och du är värd att älskas. Du är värd att vara i kyrkan. Och du är värd ett bra liv. Så min bön till dig som lyssnar är att du verkligen ska tro på det här och våga söka Gud. För om du söker honom, det behövs bara ett steg emot honom, så kommer han kommer omfamna dig. Det spelar ingen roll hur långt bort du känner dig från Gud. Och du kanske till och med har haft en relation med Gud men gått ifrån honom. Och jag vill bara säga att han är alltid bara en bön bort. Och, ja, jag vill bara att du ska veta det. Jesu namn. Amen. Tack så mycket. Vi tar en kort paus. Jag ska också ta med Nils Lidskog som kommer in här. Du ska vara kvar. Ska vi också ha in Nils. Så också bara säga det kort. Gud älskar verkligen dig. Och du hörde också hur Linn berättade. Hur hon fick höra människor som sa det. Men så tänker hon så här. Men den personen vet ju inte vad jag har gjort. Han kanske kan älska dig och dig. För du har inte varit, liksom, gjort lika hemska saker. Men mig går inte. Han kan älska dig också. Det gör detsamma. I Bibeln står om en människa. Jesus korsfäst, vet du. Han dog för dig och mig. Och så bredvid honom så är två stycken rövare. Säkert också mördare, kanske våldtäktsmän. Det är människor som har... Jesus korsfäst, liksom, han var oskyldig. Men de hatade honom. Och därför korsfäste de honom. Men bredvid honom så var det två rövare, brukar det stå. Människor som fått ett dödsstraff. De har alltså gjort väldigt grova saker. En av dem vänder sig till Jesus och säger: Herre, tänk på mig när det kommer mitt paradis. Och Jesus vänder sig till honom och säger: sannligen säger dig, redan idag ska du gå med mig i paradiset. Till och med en sån människa ser Jesus på när han är på korset rent av. Att det kvittar hur våra liv ser ut. Och han älskar dig så otroligt, otroligt mycket. Och du hörde hur det var för Linn. Det här tomrummet, det kan han fylla och det vill han fylla. Det är ingenting som är svårt för Jesus. Så bara kom till honom. Hörrni, vi ska höra på en lovsång nu. Jag har kopplat ett kort klipp här också som jag vill visa dig. Och sen så kommer Nils Lidskog in här. Han är präst i Klara kyrka. Och där ser de jättemånga människor få ta emot Jesus. Människor som har det tufft i livet. Som får möta en människa som är Jesus, som är Gud. Som är den store läkaren som kan läka varenda hjärta. Vi ska få höra från honom också alldeles strax. Så Linn är kvar med oss här. Så missa inte det, utan hör på den här lovsången. Kolla på Isak som kommer snart och häng kvar. Det viktigaste budskapet jag kan skicka till dig just nu som sitter där hemma är att det finns en Gud i himlen som har gett sin enfödde son för dig och som vill ha en relation tillsammans med dig. Det är det viktigaste budskapet jag kan ge dig. Nu, det viktigaste valet som du kan göra är att säga ja till den här Guden och säga ja till den här enfödde sonen som skickades ner hit till jorden för att ge sitt liv för dig. Hur gör jag det? Jag gör det på det sättet att jag säger... Jag går typ till mitt rum och jag sätter mig ner och säger: Jesus, Kristus, jag tror på dig. Jag tror att du kom hit. Jag känner inte dig. Jag vet inte vem du är. Men jag tror att du finns där. Om du finns där, visa dig för mig. Visa hur riktig du är.
och säg och var ärlig med honom och säg: jag vill ha en relation med dig. Jag vill veta om du är den som, om du är den som folk talar om. Och då ska jag säga till dig, min vän, han kommer att komma in i din situation, in i ditt liv, och han kommer att förvandla dig, förändra dig en gång för alla. Jag har tagit det här beslutet själv. Även om jag föddes i kyrkan, växte upp i kyrkan, så måste jag själv göra det här beslutet. Men endast du kan ta det här beslutet att öppna dörren i ditt hjärta och bjuda in Jesus Kristus. När du gör det här så tar du automatiskt emot hans förvandling, hans försoning och hans förlåtelse för alla synder du har gjort tidigare och kommer att göra. Du har inte mer någon skillnad om vad du har gjort, utan du får vara helt fri en gång för alla. Om du kämpar med pornografi, alkohol, ilska, all slags ondska, då är Jesus Kristus för dig. Han älskar dig, tro aldrig någonting annat. Säg bara ja och ta emot och tro. Det är mitt budskap till dig. Var så välsignad. Amen. Hörde, vi har en fantastisk kväll här och jag är så tacksam att få höra Lins vittnesbörd. Och jag hoppas att du också fått ta till dig det. Att du får, för vittnesbörd, det är vad Gud gör idag, vad han kan också göra, vad han kan göra i ditt liv och dina vänners liv. Och nu har jag Nils med mig. Varmt välkommen hit. Så gott att ha dig här också. Du är präst i Klara kyrka. Ja. Många känner igen dig därifrån. Du har varit präst där i hur många år? Ja, 16,5. 16,5. Så du har varit med, inte från starten när Klara liksom fick den här nyskjutsen. Nej. Men inte så lång tid efter heller. Nej, jag har fått jobba med Karl-Erik Salberg, Inga Pagreus, ja, Hasse Hernberg, Vivica och många, många, många andra. Mm. Och vara med om väldigt spännande saker. Och där är ni ute varenda dag. Jo. Delar evangelium, precis. Delar kärlek till människor. Mm. Precis. Hur är det? Ja, det är aldrig långtråkigt. Bara att vi har kyrkan öppen numera. Aha. Förr var det inte så många som dök in, men... Det är fullt. Jag är där. Det är alltid massor av människor alltid, där. Det kommer alltid folk. Så att man har chans att få vara ett vittne. Mm. Berätta om vägen. Mm. Och du har fått se både en och två blir frälsta. Ja, det har vi. Kanske några fler. Ja, det är många. Har du någon, får man räkning på vad ni fått se? Nej, men jag har ju fått hjälpa till och döpa många som har kommit till tro. Och då försökte jag räkna. Jag kom till 150 för ett par år sedan. Mm. Det är så vackert alltså. Mm. Så härligt. Men du Nils, du har varit med länge. Jag läste precis en bok om den karismatiska väckelsen. Ja. Alltså på 70-talet. Och så står det där att en eftertraktad lovsångsledare, jag tror det var typ 72 eller sånt där som det omnämndes, var Nils Lidskog. Mm. Och hans blivande hustru Marianne. Ja, just det. Och där, men den här killen känner jag. Mm. Så du har varit med ett tag i väckelsesammanhang. Mm. Den helige ande var till utgjuten. Precis. Jag har gått med Gud några år. När jag blev frälst var jag så glad att jag fick komma in i sådana sammanhang. Ja. Där Jesus var levande. Mm. Jag gillade ju inte kyrkor så mycket för jag... Har du alltid varit frälst? Nej. Hade under några år tyckt det var tråkigt. Och jag hade en tro som barn, men... Var en kristen bakgrund? Föräldrar? Jag hade förmånen att ha kristna föräldrar och växte upp i Vallentuna. Jag fick gå i söndagsskolan i Vallentuna kyrka där vi bodde nära Svenska kyrkan, på eller? Centralvägen. Och sen flyttade vi lite inom Vallentuna, kom vi närmare missionskyrkan och gick i scouterna där. Så att jag liksom hade alltid på känn och visste vad som var rätt. Men man ville ifrågasätta och framförallt så när det inte var... hoppis och vara kristen. Man kände ju in liksom vad andra tyckte och tänkte mer än vad man själv innerst inne tyckte och tänkte. Så jag på något vis kanske inte tog helt avstånd, men jag liksom
vände ändå liksom det hela kyrkan ryggen på något vis och ville förverkliga mig och leva, ja, man säger, i världen då liksom. Men det höll ta en ände med förskräckelse. Alltså, så pass? Ja, så att en lördagkväll när jag var tillsammans med kompisarna. Hur gammal var du då? 17. Gick första året i gymnasiet. Min far och jag brukade spela tennis på lördagkvällar i sporthallen som vi hyrde då. Och han kunde inte komma då, han var upptagen som han ofta var. Men då bjöd jag med några kompisar och de kom, nästan hela gänget. Och sen var det ingen som kom och hade den allra sista tiden på lördagskvällen. Så vi fortsatte och spela där och leva om. Och vi var i duschrummen. Någon lyckades pilla upp låset till simhallen. Så vi tog oss ett dopp där och simmade omkring. Och, i en sån där stund så är inte Gud det närmaste man tänker på. Man tänker på sig själv, man tänker på tjejerna som också hade dykt upp där i omklädningsrummet. Och vi killar var i duschrummet. Och plötsligt var det någon som råkade fläcka upp dörren. Och där stod jag blottad och försökte springa och springa undan och halkade så illa på golvet in i en sån här glasvägg. Ståltrådsarmerad glas i duschrummet och halkade rakt in i väggen och skar mig så hemskt. Så att ja, jag bara kände... nu har min stund kommit. Jag kan inte dö. Det kunde rinna ur livet där. Utan att ha det klart med Jesus. Nej, det sprutar blod upp i taket. Artären och de två venerna var avskurna uppe vid ljumskan på högerbenet. Så att de är tjocka som... Det var inte de små blodåderna. Det var de stora. Ja. Så, och där måste du ha rätt med Jesus. Där bara, jag kan inte dö utan att ha det klart med Jesus. Och det kan ingen annan heller, och nu, skulle jag vilja säga. Då får de sekunder nu, vet du. Då var det bara frågan om, be för mig, sa jag. Ja. Till mina kompisar, de stod bara och stirra. Och tryck till här någonting. Ja, jag sa, kanske inte så smart, men ta... vad som helst, ta handdukar och de börjar trycka. Och det hjälper något, men senare har jag fått gå sån här sjukvårdsutbildning inom marinen. Och då fick vi lära oss att skulle man kunna hindra en sån där allvarlig artärblödning så skulle man helst ha ett instrument, annars gå in med fingrarna och man kunde komma åt och klämma på artären. Men det är inte så lätt i ett köttigt sår heller. Men jag sa så här, och det här är den avgörande grejen. För det funkar för alla. För det står skrivet, var en som tror i sitt hjärta och bekänner med sin mun ska bli frälst, ska bli räddad, står det. Det säger du här. Hur ligger då bara, jag visste inte just det bibellöftet. Det hade jag inte riktigt klart för mig. Men någonting kände jag på mig. Och det var, om jag dör nu så får ni, sa jag till mina kompisar, ni får alla säga att Nils Lidskog ville vara en kristen. Det där var något jag hade klämt på. Nu fick jag ur med det och säga det inför alla kompisar. Inför alla. Och wow. Om jag skulle dö nu. För det, jag kände en sån fruktansvärd ångest över att det var liksom risk, eller det var liksom nästan, nu dör jag. Och det är inte alla som överlever en sån här sak heller. Nej, inte ens upp till taket heller. Någon sprang. För det hela och, friden alltså, det är ju allvarligt. Och när det gäller blod och vi
Man har bara 7 liter liksom. Till, ja, som vuxen max kanske. Men då en kille sprang för att ringa efter ambulansen. Ja. En annan sprang hem till där vi bodde. Mm. Och det var inte så många hundra meter från där vi bodde. Hjälmstadsskolan i Vallentuna. Så att ambulansen var på väg. Min far kom och de hade också ringt efter distriktssköterskan som de kände. Var nära och sådär. Mm. Så att så småningom dyker de upp och jag ligger där. Min mor kommer in. Hon såg inte mig hur jag låg där och att det var blod och blod som rann ner i duschrumsavloppet. Hon såg bara som ett ljus. Wow. I hela rummet. Och det var nog skönt för henne, för hon kunde vara liksom känslig och sådär. Ja. Över saker och ting. Just det. Det är nog lätt att bli det. Mm. Det är sådär också. Men hjälp. Ambulansen kom, fick bryta sig in dörrarna där. För det var ju, ni hade ju brytit er in, det var ju låst annars. Just det här var en trappa upp, bad. Sängen var en trappa ner. Men då så kom jag in i ambulansen. Jag kommer väl ihåg allt det här för att jag liksom bara började slockna lite mer och mer, domna mer och mer. Mm. Men mina kompisar, vad gjorde de? Jag sa, stå inte och skratta. De skrattade inte, utan de liksom grina. Mm. Utan be för mig. Det är det enda som verkligen hjälper. Mm. Och det där liksom gick vidare till en mängd olika människor som vi kände. Att de bad i den där stunden. Wow. Och det är någonting som har löften med sig, att be. Och det gjorde skillnad. Mm. Ja, visst. Och ambulansen kunde inte ta sats eller komma upp. Den fick ta ett varv runt kyrkogården för att ta sats upp för en ganska brant backe. Mm. Grejen var att det var slutet av vintern. Och då var det en snöstorm 4 april 1970. Och sen låg faktiskt snön till in i maj det året. Mm. För det var en sån häftig liksom, storm som kom. Så att de hade väl antagligen bytt om till sommardäck redan den där kvällen när det bröt ut. Så de fick, det tog 20 minuter innan de kom och sen tog det långa 25 minuter innan vi var till närmaste akutsjukhus, Danderyd. Och där hade de larmats. Där kom jag och då hade jag inte mätbart blodtryck och sådana där saker. Det undre systoliska blodtrycket kunde de inte riktigt mäta och kolla. Och jag var i liksom svår fysisk chock. Mm. Och jag har bara minnen av att jag kom och låg där. Och de hade visst sprungit omkring och oroat även de som satt i väntrummet så mycket. Så att där satt det faktiskt några kristna också. Mm. När de såg att det var en nödsituation så bad de. Mm. Wow. Och när de kom till mig så gav de ju en sån här blodersättning som man kan göra. Men är det så stor blodflöde så kan man inte ge så mycket av det. Utan de gav någon sån här flaska. Sen var de tvungna också när det var stort behov att verkligen ha koll på rätt blodgrupp. Så att de skickade blodanalys till blodlabbet och det liksom är såna här rörpostsystem. Mm. Det var det då där liksom, så de skickade för att det skulle gå riktigt snabbt tvärs genom hela sjukhuset. Men det kom inte tillbaka något svar. Och det var det som gjorde att folk var så nervösa. Och sen kallade de på bakjourskirurgen. Mm. Det råkar vara huvudkirurgen på Danderyd, han som var chefskirurg. Och han berättade sen att han hade aldrig gjort en sån här liksom operation, men varför ändå inte försöka när han liksom ändå kom dit. Och han berättade också att från Stocksund där han bodde hade han parkerat bilen den kvällen när ovädret bröt ut på ett sätt så att han kom iväg och inte ställde i backen ner in i garaget, utan han kom iväg till sjukhuset och kom på plats. Och
när de inte fick tag i något blod så sprang de till slut dit och då hade personen lämnat sin position där och glömt ta med sig sin beeper som hängde i hans eller hennes... Så vi tar en kort paus här. Jaha, för det är jag sitter här fortfarande stund. Idag. Ja. Ja. Men här är hettans stund. Men vi ska höra mer vad som händer här. Men kolla på det här klippet som är just nu och sen är vi alldeles strax tillbaka. Vi önskar att ta evangeliet till hela det svenska folket. Invandrare och flyktingar behöver få möta Jesus. Därför sänder vi flera program på arabiska som Kasser El Dobara, School of Christ. Khudu' li sultan al bashari wa tashkil al khudu' lillah dun al khudu' li sultan al bashari. Kom och förstå med Merzek Boutros. Kallimna fi al halqa li fatet an al imtila' bil ruh al qudus. Och program på farsi som Alpha Course. Basharu ba va'deye nijati ke be in tariq faraham mikard. Och Day of Salvation med pastor Reza Safa. Chizi ke pedaretun darish vujud dare, man motavajjeh shodam. Bachaha be pedareshun miran, kheyli. Lovsång är alltid en respons på vem Gud är eller vad Gud har gjort. Som Bill Johnson brukar säga så är upphöjande lovsång, eller när vi upphöjer honom, det är utifrån vem han är. När vi kommer med tacksägelse så är det utifrån vad han har gjort och vi tillber honom. Äkta lovsång är inte en känsla utan det är någonting som kommer inifrån. Och när vi connectar med den äkta lovsången, det är då vi blir som ostoppbara. Det är det som är liksom det grundbudskapet av att det finns ingenting som kan ta ifrån oss våran frälsning. Det finns ingenting som kan ta ifrån oss våran identitet. Och det är liksom grundlovsången som finns i alla kristnas liv, som är liksom det som Gud har gjort för oss. Och Romarbrevet 8 pratar om vad vi är fria till och vad vi är fria från. Vi är fria från synd och död och han har satt oss fria till att leva ett liv utan dem. Och där, för mig är det personligen där jag drar min lovsång ifrån, min källa till lovsång. En annan källa till lovsång i mitt liv har varit att mitt namn är skrivet i livets bok. Och båda de här två grejerna är sånt som Gud redan har gjort och det är någonting som ingenting på jorden kan ta ifrån mig. Och det blir källan för hela min lovsång och att jag vill komma inför honom och ge honom den responsen. Det finns också väldigt många uttryck i lovsång som... Det kan vara antingen sång och musik som vi använder ofta i gudstjänster, i församlingar, men det kan också vara en mängd olika saker och alla har möjlighet att ge uttryck i lovsång. Och för det kan vara, till exempel så har bibelstället om talenterna varit en stor grej för mig, att vi får använda våra gåvor, inte bara genom att spela och sjunga musik utan även våra gåvor som kan vara egentligen vad som helst. Det får vi använda som lovsång och hur vi förvaltar våra gåvor, det som Gud har gett oss, det blir vår lovsång till Gud. Och så avslutningsvis så vill jag också säga att lovsång är det som händer emellan gudstjänsterna, vårt liv, hur vi andas ut responsen tillbaka till Gud. Gud välsigne dig. Jesus sitter här med Linn Olsson och Nils Lidskog och vi har precis fått höra dels Linns starka och fantastiska vittnesbörd, också nu Nils som berättar hur du blir frälst. Du halkade på badhuset, drog in hela kroppen i ett stort glas, skar upp så att det sprutade blod upp i taket. Så jag vill bli frälst, eller jag vill vara en kristen, det ska ni veta. Du får ett avgörande där. Och sen kom inte på sjukhuset och liksom, det här är ju katastrof egentligen. Precis. Men det går ändå rätt bra. Ja, efter 40 minuter så fick de fram blod. Ja. Och då fyllde de på och kunde köra på operation. Oh. Och då fyllde de på med 18 flaskor under operationen. Eller påsar är det nu. Det är väl 450 Precis. Milliliter i varje flaska då. Mycket blod. Ja, det blir mycket. Och de gav en extra sen när de hade faktiskt efter
3 timmar hade kirurgen lyckats dra artären kant i kant och sy tag i dem och sy ihop och att det inte skulle brista. De 2 venerna också, de sa han var väldigt svåra att få ihop, men han fick det. Och en flaska lät de fylla på efter detta då, men jag visste inte mer av det än att jag kommer ihåg en bön. Gud, hjälp läkarna. Och i ambulansen in hade jag också sagt någonting till min far. Låt dem inte amputera mitt ben. Och det var ju ganska optimistiskt att jag ändå skulle överleva. Men, för det var ju den stora frågan om jag skulle klara livhanken eller inte. Just det. Inte om jag skulle ha kvar benet i den där stunden. Just det. Men då vaknar jag och ser mig själv ligga på intensivvårdsavdelningen då på söndag morgonen. Det finns något bibelord. Jag kan det på engelska. Weeping may tarry for the night, but joy comes in the morning. Alltså, det kan vara sorg på kvällen, men på morgonen kommer glädjen. Yes. Det är någon psalm i Saltaren. Kanske psalm 30. Då så slår jag upp ögonen och mår väldigt dåligt alltså. Och de har haft anestesi och jag hade liksom det i kroppen. Men det var något som var så annorlunda. Och så du mår fysiskt dåligt? Fysiskt jättedåligt. Ändå är någonting annorlunda? Någonting totalt annorlunda. Och in som första då när jag vaknar upp så är det min kära far och min morbror. Morbror Paul, han bodde hos oss under vintern, annars i Sollefteå. Han jobbade på lantmäteriet, men det var inte så mycket att göra under vintern med mätningar och sånt, så att han jobbade på Stockholmskontoret. Och bodde hemma då i Vallentuna med oss, och han var, hade alltid varit min älsklingsmorbror. Jag visste att han inte som mina föräldrar gick i kyrkan och liksom hade en medveten personlig tro och bekännelse. Så jag sa direkt, morbror Paul, det är underbart att vara frälst. Du måste bli frälst. Det var den första jag vittnade för. Wow. Och sen har det varit alla jag sen har du vittnat för alla de mött. För det var en sån skillnad. Jag, och det är samma fortlöpande. Alltså. Jag tappade rädslan för döden. Och sen har jag ju läst i Bibeln på olika ställen. Och det stämmer precis på mig och på alla andra kristna som har tagit till sig det här. Att Jesus har löst oss från fruktan för döden. Med all dess tanke på straff. Det är Hebreerbrevet 2 och 14 tror jag. Och i Romarbrevet 5 och 1 läste jag sen att när vi nu tror på Gud så har vi frid med Gud. Just det. Amen. Liksom någonstans, det är lugnt. Det är klart, så det är bra. Häftigt. Så att, vad jag var glad. Inte bara att leva, utan att leva då på ett nytt liv och veta att jag var frälst. Så fantastiskt. Jag hade ett evigt liv. Tack Jesus. Och jag läste och lärde mig vad som stod då i Romarbrevet också, kapitel 10, verserna 9 och 10. Och det har jag sagt till så många jag bara kan. Att om du med ditt hjärta tror och med din mun bekänner Jesus vara Herre, då blir du räddad. Ty genom hjärtats tro blir man rättfärdig. Och genom munnens bekännelse så blir man frälst eller räddad. Amen. Det fick du vara med om också. Så starkt. Och nu har vi 2 evangelister här egentligen som inte kan hålla tyst. Det har varit med länge, varit med lite, man, inte lika länge ännu. Man vet det, vad det betyder. Så starkt. Hur känner ni? Okej, ni båda predikar nu liksom. Delar vad Jesus har gjort i era liv. Kan ni sluta? Nej. Alltså,
Det första jag kände när jag märkte att mitt liv var förändrat var ju att varför har ingen sagt det här? Mm. Alltså jag blev nästan arg. Jag tänkte så här, så många kristna och ingen har sagt till mig ens. Du blev nästan arg alltså? Ja, det var. Jag var så här, har man gått och till psyk, man har gjort allt för att försöka få hjälp och ingen har sagt... 15 år var kaos. Ja, och så tänkte jag, och så behövde jag bara be en bön. Mm. Så jag tänkte så här, jag måste ju berätta det här nu för alla som inte vet. Wow. Det var något av det första jag kände. Wow. Och jag hade inte heller fattat hur enkelt det var. Nej. Jag hade försökt några gånger följa med en kusin och gå till kyrkan för att bli frälst. Mm. Och jag trodde det berodde på känslor. Jag kände väl på mig att jag borde. Och så jag gick fram i den där kyrkan och smög. Liksom, jag visste att då var det ingen av mina kompisar som liksom var där och såg. Men sen när jag gick ner så... Jag både ville och inte ville. Mm. Vad skulle jag... Och jag kände inget särskilt. Mm. Men det var ingen som förklarade att det beror inte på känslor utan det beror på att du säger. Just det. Med din mun. Okej, jag accepterar Jesus. Mm. För det står ju också åt alla de som tog emot honom. Mm. Jesus, han kom till sina egna, men majoriteten då tog inte emot honom. Mm. Men de som tog emot honom, åt dem gav han rätten att bli Guds barn. Amen. Och de har inte blivit bara födda av någon människa, de har blivit födda av Gud. Mm. Alltså födda tack, nytt, Jesus. Andligen. Så mäktigt. Så mäktigt. Så att, det är bara att säga ja, tack. Mm. För det är redan betalt, det är ordnat, så gäller det. Och det är så enkelt. Men bara för att någonting är enkelt så betyder inte det att det skulle vara svagt. Men det är enkelt och extremt kraftfullt, eller hur? Mm. Mm. Förvandla hela livet för evigheten. Mm. Men det är inte svårt. Nej. Det är så fantastiskt. Vi ska ta en kort paus, men ni är kvar. Mm. Så kolla på det här klippet som jag vill visa dig just nu. Sen ska vi tala mer om bara om vem Jesus kan vara i våra liv och vad man kan göra i ditt liv. Så häng kvar. Jag fullkomligt älskar min Jesus. Han är så otroligt fantastisk. I Andra Korinthierbrevet 5:17 står det så här. Alltså om någon är i Kristus, alltså Jesus, så är han en ny skapelse. Det gamla är förbi. Se, det nya har kommit. Wow. Om någon är i Kristus så är han en ny skapelse. Det gamla är förbi. Det nya har kommit. Och han har tagit all min synd, all min skam, allt det gamla, allt om min gamla människa. Det har han tagit på sitt kors. Och jag är en ny skapelse i Kristus. Det här, det är nytt. Det kanske ser gammalt ut, men min sanna identitet är att jag är en ny skapelse i Kristus. Jag behöver inte vänta på himlen. Han är här för mig nu. Det gamla är förbi nu. Se, det nya har kommit. Och min vän, lev i det. Lev inte i den gamla världen. Lev inte i den gamla skapelsen. Lev inte i den gamla Adam. Låt det här bibelordet bara få ge dig hopp och sanning in i ditt liv. Och det här, det är ett sånt ljus, ett sånt perspektiv på vem jag är, på mina perspektiv, på vad jag kan ta för mig, hur min relation med Gud ser. Allting förvandlas av detta enkla, underbara. Korset var fullständigt för dig och mig. Och när vi tar emot Jesus, om du är i Kristus, så du kan få bli det när, om du inte är kristen redan, så du kan bara hoppa in i Kristus. Du kan bara säga, Jesus, jag vill ta emot dig. Tack för ditt kors, tack för vad du gjorde för mig. Jag vill leva i dig, av dig. Jag vill bli din. Tack att du älskar mig, tack att du dog för mig. Bara en sån bön, att du vill tillhöra Jesus. Då blir det en ny skapelse när du tar emot honom. Och det gamla, allt det gamla är förgånget. Och det är dags för det nya i Kristus. Gud välsigne dig. Yes, amen. Så starkt, hörni. Och
Vi har ju hört två helt fantastiska vittnesbörd. Och som jag predikade om kort där i början, du kanske inte hörde det, men Jesus, han är med oss alla dagar till tidens slut. Han är med dig också. Så det här är samma Jesus som kan göra samma saker i varenda liv, och han kan göra det om och om igen. Och det är lätt att ta emot Jesus. Det kvittar om man har varit en fin person eller om man känner att man har varit en ful person. Om man känner så, du är en fantastisk skapelse. Men vad du än har gjort, hur du än mår, det gör detsamma. För Jesus, han är, jag lovar dig, han är expert. Expert på att förvandla dig. Så bara ta emot honom. Bara säg, Jesus, vill du komma in i mitt liv? Jag vill vara en kristen. Jag vill ge mitt liv till dig. Så lätt är det. Och nu har jag Linn och Nils, som har fått ta emot Jesus på jättestarka sätt. Om man börjar, så hur, ja, du bad ju Nils, jag vill vara en kristen. Du bara sa till dina vänner, du höll på att dö. Mm. Ni ska veta att Nils ville vara en kristen, det ska ni säga om mig. Mm. Det liksom, du bekände. Ja. Och du bad någon bön med Pio och Sebastian Staxet. Mm. Kände fortfarande, du kände att det var jättemörkt på ett sätt. Ja, jag var ju stressad eftersom det var så mycket folk. Alltså jag fokuserade så mycket på det att jag inte kände något annat. Men sen under natten där och... Ja, bara jag kliv ut liksom genom dörren och så märkte jag ju att rädslor var borta. Och... Det hade ändå hänt någonting. Ja. Det är så starkt. The simple gospel, det enkla evangeliet talar man om ibland. Hur tar man emot Jesus? Hur gör man om man har gjort det ännu? Vad skulle ni säga? Ja, alltså först... Lyssna till, om du inte har hört varför Jesus kom och vad han gjorde. Läs om det. Läs något av evangelierna. Mm. Och fråga gärna någon som är kristen hur det hänger ihop. Mm. Och sen när man tänker på det, om det liksom är så bra som det är skrivet eller förmedlat och sagt. Alltså evangeliet betyder goda nyheter, egentligen på grekiska. Om det är så goda nyheter, då är det ju bara så dumt att inte tacka ja till erbjudandet. Att det är någon som har tagit din skuld. För skuld och synd mer eller mindre, det kan man liksom uppleva att jag har inte levt som jag borde, jag är inte... Men han tar tag i det problemet. Han tar tag i allt i det. Han har alltså betalat... han tog straffet och han betalar för en biljett till himlen. Amen. Vad säger du, Linn? Ja, och sen... vissa kanske har lite svårt det här som jag att ta kontakt. Alltså att bara att man kan bara också... Om man är lite osäker, alltså bara be så här, Jesus, kan du, jag vill ha dig i mitt liv. Jag vill följa dig och snälla kan du, man kan be bara, kan du visa dig för mig? Kan du visa något tecken att du finns? Alltså han ser ju till ditt hjärta och han ser ju verkligen, om man söker honom så kommer man hitta honom. Precis. Behöver man kyrkan? Gemenskapen? Ja, jag hade ju inte klarat mig utan dem, tror jag. Det hade jag inte. Församlingen har haft en jättestor betydelse för att jag skulle liksom lära mig att börja leva ett liv med Jesus. Mm. Så jag hade inte klarat mig utan dem. Faktiskt. Men du kom in där, för du var först jätteblyg och kände liksom att det var jobbigt. Men... Det var ju som att bli ett barn igen. Jag var ju tvungen att lära mig ett helt nytt liv, ett liv med kärlek. Och man visste ju inte vad kärlek var ens. Så de har ju fått du har inte sett det alls, men du såg liksom hur liksom man älskar varandra. Och... Ja, jag såg folk som hade varit gifta i alla år och de var fortfarande lika glada. Alltså lyckliga människor, och jag såg äkta kärlek och sånt där, hade ju inte jag visste ju ingenting. Att det fanns ens en gång. Nej. Så de verkligen tog hand om mig och lärde mig jättemycket och bad för mig. Och det var som en familj. Mm. En trygghet. En familj. Ja. Fantastiskt. Det är också om Bibeln började läsa som kristna när vi var nykristna. Hur var det? Ja, alltså... jag läste in i Apostlagärningarna
och tyckte, oj, vad spännande. Det är inte en bok bara, i Bibeln. Ja, det är inte bara Jesus. Alltså, först kommer berättelserna, rapporterna om vad Jesus sa och vad han gjorde. Mm. Men sen så slutar det inte när Jesus lämnar över till lärjungarna. Mm. Utan då är det de här människorna. Jesus var också en människa, men man tycker att han var liksom ändå så annorlunda och speciell. Men han liksom räknar med att lärjungarna skulle fortsätta. Och då är det ett helt äventyr att läsa apostlagärningarna. Mm. Och då blev jag så sugen på att, wow, det här har jag liksom börjat upptäcka. Mm. Och sen när jag kom efter apostlagärningarna så kommer liksom det längsta brevet som Paulus har skrivit för att förklara den kristna tron så här riktigt grundligt. Och då hittar jag de där sakerna, att jag skäms inte för evangelium började. Och jag har fått frid med Gud några kapitel senare, och han förklarar massa saker. Och jag tyckte, jag förstod liksom saker, jag förstod inte allt, men jag förstod bra mycket. Och sen när jag kom till kapitel 10, som jag just citerade, att var en som tror i sitt hjärta och med sin mun bekänner, han ska bli räddad. Det var ju precis vad jag hade gjort. Det funkade. Mm. Eller var och en som anropar Herrens namn ska bli frälst. Halleluja, det är så bra. Man upptäcker att det stämmer. Och då förväntar man. Sen ville man se det där också bland andra kristna. Och jag var liksom ganska förväntansfull när jag kom tillbaka till kyrkan. Och tyckte nog, nej men, det här är inte apostlagärningarnas kristendom. Så jag var liksom lite besviken. Mm. Så var det några som tog med mig och sa, det kommer en predikant som är från England. Han kommer till Stockholm och det är i en skolaula på Söder, Åsö gymnasiums aula. Och kom med och lyssna. Och då hörde jag spännande hur han berättade. Så fantastiskt. Mm. Vad han hade varit med om. Och då kände jag igen mig. Det där var ju sånt jag läste om i Bibeln och Apostlagärningarna. Jag ska ta lite mer om det alldeles strax. Men hur var det när du började läsa Bibeln? Ja, alltså i början så... Jag fick ju en Bibel när jag blev frälst där. Och så att jag tänkte att jag skulle läsa en sida om dagen, och jag förstod ju ingenting först. Alltså absolut ingenting. Men du läste på ändå? Ja, jag gjorde det, och sen till slut så, alltså jag la ju ner det lite och så bara gick jag på gudstjänster och så här. Men jag hade ju några i församlingen som jag satt och stod liksom och ställde frågor, så läste de ur Bibeln och förklarade liksom. Och varenda gång jag kom dit och berättade, som att jag kom dit och berättade att det känns inte som att jag har förändrat mig, utan det känns som att jag har fått ett helt nytt liv. Mm. Alltså som att jag, det gamla inte finns. Och då sa de, kolla här. Och så såg jag att det jag var med om fanns i Bibeln, så att jag upplevde löftena innan jag fick läsa dem. Så jag fattade ju ganska snabbt att Bibeln är, då förstod jag liksom att det är verkligen sant det som står här. Och då, och när man börjar be liksom att Gud ska uppenbara för mig vad som står där, då helt plötsligt börjar man förstå, man... Du började uppleva det innan du hade läst dem. Ja. Du fick bara se att okej, det här som jag precis upplevde, det står i Bibeln redan. Precis. Exakt samma saker. Ja. Det var ju jättestarkt för mig. Ja. Det var helt otroligt. Så starkt. Ja, och liksom, det var ju som att läsa ett annat språk först, när inte man förstod Bibeln. Och sen helt plötsligt hur du förstår. Och, det är häftigt. Men det kristna livet, det ska också levas med den heliga ande. Mm. Med Guds ande, som är sänd till jorden för att bo i oss. Mm. Och det fick du, jag antar att det var det som vi fick höra i skolaulan. Mm. Att det var ett sånt möte. Nej. Eller? Jag hade faktiskt några månader efter sen jag hade blivit frälst, så hade jag fått en inbjudan att följa med en annan kusin till ett kristet ungdomsläger. Och jag hade aldrig sett så många kristna ungdomar någonsin. I skolan där jag gick i Vallentuna så var det två som var kristna och vågade vara det. Och det var inte jag, som sagt. Men här var det liksom...
hela Hjälmaregården hette det, fullt med människor. Och så sa de så här, de som vill ta emot den helige ande kan komma fram här. Och jag hörde andra som talade olika språk där. Och då sa de att om man tar emot den helige ande så kan man be på olika språk. Mm. Och jag som hade pluggat språk på gymnasiet så där, jag tänkte, vad bra. Och det lät nästan som franska, som någon tjej pratade som satt där bredvid. Jag gick fram direkt förstås, det var jättemånga. Så var det någon som kom fram och liksom bad för oss olika där som ville ta emot helige ande. Mm. Och la handen på mig lite snabbt och sa han, nu kan du börja tala nya språk. Okej. Okay. Och så prövade jag liksom och gjorde det. Och sen upptäckte jag, liksom efter ett tag, det låter ju som något språk. Ja. Och jag blev så glad bara för den grejen, att det liksom var något. Att jag kunde tala andra språk. Ja. Mm. Så gissade jag var liksom entusiastisk och glad. Men sen fattade jag inte faktiskt på en gång att det där var någonting som jag kunde kommunicera med och använda mig av i min bön. När jag inte visste hur jag skulle be eller när jag ville bygga upp min inre människa, så är det här ett hemligt språk. Man talar hemligheter med Gud, men det är inte babyspråk som man sa bla bla, utan Nej. Det är ju djupa grejer med Gud, det är mäktiga saker. Vad den är så förstår man det inte nödvändigtvis själv. Men Gud förstår mig mycket väl. Och sen träffade jag ju några andra som också hade upptäckt det. Och då när de satt och bad i ungdomsgården i Vallentuna, den kristna ungdomsgården, då tänkte jag, undra om jag kan göra det där igen som jag gjorde i somras. Och jag kände nästan, man går lite på känslor då i början, så liksom och tänkte, ja nu känns det så där igen, nu kan jag nog. Så jag provade och det funkade. Men man kan göra det också när det inte känns, när som helst. Det fick jag ju snart lära mig då och fick lite hjälp och undervisning. Mm. Och en gång så var vi på en annan ungdomsgård i Stockholm på Tulegatan, en kristen ungdomsgård. Och då var det några som bjöd in en pakistanier. Mm. Och så sa han, hör du, Nils, nu får du ta hand om honom. Han hänger efter oss. Han kan inte prata engelska. Och han hade varit bara 2 veckor i Sverige. Och han satt där bredvid mig då liksom, istället för hängde efter de där tjejerna som hade bjudit in honom. Mm. Och han hette Abdul och var från Pakistan. Och ja, det var lite pinsamt att inte kunna prata med engelska, prata med honom. Men han förstod att det var kristna, för han sa liksom halleluja, de sjöng någon sån här sång. Just det. Och då sa vi, nu när det blir möjlighet att få gå till ett annat rum och be, då undrar vi om han hänger med oss. Och det gjorde han utan att vi bad. Vi trodde inte att han skulle följa, men han följde bara efter oss. Och där inne då, när han kom med, tänkte vi böjer knä och be. Och sen bad vi att vi skulle få prata som jag hade läst då i apostlagärningarna. Vad apostlarna gjorde, att de hade bett på språk som andra kunde förstå. Så vi bad, låt oss kunna be på ett sätt så att Abdul kan förstå och förstå vad det här handlar om. Ja. För han kom ju från ett muslimskt land. Ja, visst. Så att då började jag att prata någonting. Ja. Och jag visste inte. Men han började lyssna så intensivt. Så att liksom tänkte, ja nu förstår han. Ja, liksom. Wow. Och hur ska vi liksom hålla kontakt efter det där? Ja, jag lyckades peka liksom här klockan. Imorgon, den tiden. Och då möttes vi på den där ungdomsskolan. Det var en amerikansk engelskspråkig grupp som hade ungdomskväll. Wow. Då satt vi bara och fika och tittade på dem och varandra. Sen bestämde vi en gång till att vi skulle, att jag tänkte att han måste ha en bibel eller någonting. Mm. Så han kan läsa mer om Jesus på sitt språk. Så vi pekade så här och sa, imorgon klockan 9. Jag liksom skolkade eller tog ledigt från skolan. Jag tyckte det här var viktigare. Så att vi gick där, Surbrunnsgatan och bort Karlbergsgatan. Där var en kristen bokaffär som hette Proklama. Just det. Och längst inne på lagret så var
lät han och hittade en bibeldel, Lukas evangelium och om det var Johannes evangelium. Och det skulle kosta 50 öre, tror jag. Men Abdul hette han då, som inte ville betala. Nej, han fick dem gratis. Och innan vi skulle skiljas, jag måste ju gå till skolan, så att då försökte jag förklara. Jag, I cannot, I cannot speak Urdu. Det heter så. Just det. You speak Urdu, sa han liksom, på något sätt då, menar att jag har gjort. Och sen, det var andra gången jag också tänkte, innan vi skiljs så ska jag be igen. Och sen 14 dagar, 2 veckor senare, så ringde han upp mig. Hej, det är Abdul. Som var tyst i telefonen, vi kunde inte prata. Och jag tänkte, vad ska jag göra? En tredje gång gjorde jag det där, över luren. Sen ville jag gå och kolla, vad är det som Gud har sagt genom mig till honom. Så vi gick till en kyrka där jag visste att pastorn hade varit missionär i Pakistan. Han hette Stanley Sjöberg. Yes. Och han kollade med Abdul, vad har Nils sagt, eller den helige ande sagt genom Nils? Jo, Gud är en och Jesus Kristus är hans son. Fantastiskt. Och han förlåter alla synder. Någonting sånt där. Okej. Okay. Vårt program är slut faktiskt nu. Wow. Jag vill nästan höra, du får tala mer om det här efter att filmade ni annars Vi är kvar, men hörni, jag tänker lyssna mer på Nils här efter att jag avslutat här. Och du ska få höra mer en annan gång, för Nils, du kommer tillbaka hit. Okay. Amen. Och Linn också. Tack att ni har varit här. Tack själv. Delat era liv. Och tack att du har varit med och följt. Det här är så spännande. Och vet du, Jesus, han lever idag, han verkar i ditt liv. Och du kan få allt som vi talat om. Det kan du få just nu. Bara be om det, om du inte har tungotal eller Jesus i ditt liv. Bara be om det nu på en gång, för du kan få det, för att han är här för dig idag. Och det, Gud välsigne dig. Ha en fantastisk kväll, och sen ses vi alldeles snart igen. Hej då.